Jaha, Thomas Jansson. Första dagen topp tre avslutar med ett EM-guld i lagkapp. Vad säger du om det? Ja, det är jättekul faktiskt. Helt kanonkul. Ja. Att vinna på en diskning, känns det något speciellt? Nej, det är ju tråkigt för det lag som har blivit diskat självfallet. Men samtidigt är det en del av spelet och vi har varit med om det förut. Så att nu njuter vi av det här. Det var svensk rekord och de simmade väldigt bra. Jonas Persson. En av topparna idag självklart med 48-03. Ja. Om du plockar fram några andra bitar från den här de här finaltävlingarna ikväll, vad vill du peka på då? Ja, det är ju Jonas Andersson, svenska rekord på 100 bröstsim. 1.01.60, ja. Och sen Jonas Perssons lagkappsträcka och guldet för herrarna. Ja. Känns det bra, starten, inledningen? Det känns bra. Ja, bra. Då önskar vi dig lycka till fortsättningen. 26 år till. Ja, ha det gött.